Tjena Max Nyman och välkomna till Stamstad Extra. Vi fortsätter där vi lämnar av på Forager. Det här är innan avsnittet på main-kanalen säsong 3. Innan första avsnittet på säsong 3. Vi lämnar av precis här för några sekunder sedan in real life. Men antagligen, jag lär nog lägga upp de här väldigt tidigt efter varandra faktiskt. Så att det är kanske en dag sedan det förra kom ut. Vi har planterat grejer. Vi håller på och fiskar. Vi har fått massor berries, vilket gör att vi kan göra mer fiskegrejer. Vi borde lägga dem typ här. Kan komma åt det ens. Vi lägger dem här istället. Så farming, fish traps, bam och bam. Så nu har vi två syn där, två syn där. Det borde vara på ställen som inte försvinner när man kan slå bort dem. Ja, okej. Okay. Jag såg också att det var en uppdatering på spelet som är att man kan ta bort wooden bridges nu. Så man kunde inte ta bort wooden bridges innan. För det var en sak jag undrade tidigare, men det fick jag ju svarat på nu att nu kan du. Förut kunde du inte. Så det var bra så sätt. Jag tror att det är smart att plantera lite olika grejer. Det var en cropland grej. Kan vi göra bröd någonstans här? Vi kunde göra bröd där, va? Japp, och vi kan göra kokt fish. Det kan vi göra direkt till och med. Så vi gör en kokt fish. Det här var gött. Och vi behöver äta någonting. Kan man äta det? Nej. Man kan äta som beets. Men det vill jag inte dock. Vi äter en sån här. Vi äter fler såna. Men vi behöver nog inte mer fish traps. Så under tiden det där växer upp så tror jag att det är bra att vi äter dem faktiskt. Det här växte upp nu, va? Ja. Så då tar vi det här. Vi lägger in det i den här igen. Och vi väljer wheat seed. Och nu kan vi fortfarande bara göra en. Men vi har några över. Okej. Okay. Så här har vi en cooked fish. Den ger mycket. Okej, okay, bra. Tar vi och kollar här. Vi får en fish igen. Kör vi en till cooked fish. Och med bröd så behöver man också kol. Så. Sådär. Och vi kan nog köra lite beet seeds också. Sådär. Det där är nog bra för att äta direkt liksom. Ifall det är någonting. Nu har vi en till fisk så det är bra. Vi behöver flour också. För att kunna göra det. Och jag tog den här grejen att jag kunde göra en cookpot. Nej. Inte än i alla fall. Vi får se om vi kan ta den sen. Jag vill... kanske inte vill. Vi kan lägga dem så här så länge då. Jag vill helst inte lägga dem bredvid varandra för att det är olika grejer. Men man ser skillnad på dem dock. Gött att det är dag också. Det ser så tråkigt ut på natten. Sand och skit. Se, cooked fish kan jag en till. Fish är fan asbra mat alltså. Det är skitbra dock. Okej, så vi vill tjäna pengar på något sätt. Och jag tror att crops kommer vara vårt sätt vi gör det på den här. Så cotton seed, undrar jag ska göra också. Flour gör man av det, ja. Och så vi måste göra wheat och sen göra flour av wheat här i. Okej. Så jag behöver inte uppgradera den här grejen för att göra flour. Det är bra att veta. Det betyder att jag måste göra ganska mycket wheat för att det ska löna sig till slut. Det är en lite intressant grej. Så frågan är om vi ska köpa fiskar helt nästan under tiden. För jag borde kunna bygga mer fiskar. Ja. Så vi kör två. Ja. Okej, behöver fler berries. Nu har vi en till där i alla fall. Dra upp den här stängen. Hur tjänar vi pengar? Vi bygger pengar. Just nu har vi bara en där. Så om jag börjar researcha coinage nu så hade det varit jävligt bra. Jag tar det där så länge, varför inte. Då spenderar vi inte inventory space på den här. Så om vi levelar upp mot coinage så kan vi få mer pengar, aktiga grejer. Så farming och pengar är det vi vill ha nu.
Och sen tror jag vi kör automatisering senare. Slime pickaxe. Okej, okay, en coin. Och levla. Åh, man får jättemycket levlar av att... av seeds. Fy fan vad gött. Okej, okay, wheat seed, vi kan göra två nu. Gött. Så, ja, vi ska gräva mer utrymme. Så. Åh, ja, ja. Alla de här tas nu också. Fy fan vad gött. Så kan vi ta dem och lägga dem här nu här. Så får de ligga precis bredvid varandra. Härligt. Sådär. Alla de här är kort. Ska vi kolla vad vi har. Vi har lite grann. Vi ska göra lite cooked fish. Och vi ska ta och göra lite mer beets. Ja, du. Fyra. Vi har fyra. Behöver tre. Man får en för varje. Det är så jävla segt. Jag tror vi skiter i den faktiskt. Jag tror vi kör bara på wheat. För att vi har gott om fisk att äta. Så fan, jag tycker vi kör på wheat. Vi ska ta level upp nu. Skills. Vi ser. Så nu är frågan om vi vill ha såna här grejer. Farms yield 25% more resource. Det är jävligt bra. Oh, den är ju sån som jag vill unlocka senare. Och den är också en sån. Unlocks bow and arrow. Trees drop. Vi kör economy. Och en sak jag tänkte på också är att de första 9 öarna är runt omkring. Jag bryr mig inte det minsta ifall vi köper dem faktiskt. För att det är... åh, oh, fan vad bra. Vad är det här då? Foraging! Herbs and crops. Yes! Tack och lov. Okej. Okay. Då har vi det här som också farmland. Det är riktigt bra. My energy is low. Och nu finns slimes. Så det är bra. Det betyder att vi kan göra en bättre pickaxe. Och vi kan också ta äta en sån. Och vi kan ta... vi kan äta upp det där också egentligen. Vi kan äta det här. Varför inte? Och så en fisk. Så. Kort. Tar vi den. Kan vi lägga in en ny fisk? Nej. Okej, okay, så. Jomor. Hittar man fan mer så här, beats än vad jag kan plantera. Typ. Vad var det jag skulle göra nu? Glömde av. Just en ny pickaxe, om jag kan. Jag tror jag behöver lite mer slimes, men det är alltid bra att kolla. Okej, okay, så vi behöver 2 slimes till och vi behöver 8 stycken iron ingots. Och det borde vi definitivt kunna göra. Exakt 8 faktiskt. Så vi kommer behöva göra mer... mer... ja, vad fan heter det? Kol. Fiska så här. Kan vi göra mer wheat nu? Ja. Så försvann det precis när... ska vi ta den här första? Fisk. Ingenting där. Fisk. Tackar. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Ja, en till slime. Hej. Du är precis vad jag behöver. Jag behöver också... nej, vänta. Fick jag bara en? Gäller det? Okej, vänta den här. Ja, oh, det står ju mycket ha där nere, inte hur mycket jag får. Okej. Okay. Så nu borde jag ha tillräckligt med slimes. Så nu behöver jag iron ingots. Och det är det som håller på att jobbas upp just nu. Nu har vi wheat här. Så sprinklers kanske är sättet att få vatten på det då. Eller obviously är det ju det, jag är inte dum i huvudet, men jag menar att det är liksom det main sättet att göra det på. Man kanske inte kan ta en flaska och man kanske inte
kunde det förut heller på grund av att det skulle vara det mainsetet. Liksom. Så nu pickaxe, gött, härligt. Jag vill det snabbt. Ah, min saastad. Men vänta. Jaha, jag gjorde aldrig wheat. Okej. Okay. Glömde helt av. Jag har ingen kol nu, så nu måste jag ha kol. Vi kan göra allt, varför inte? Så. Fyra till. Tack så mycket. Och sen bam, bam. Ja. Jag kör dit. Det här är min nya fina pickaxe. Crease by 75%. Hej. Hej. Känns det att vi går väldigt safe med levelarna nu. En fishy. Bone pickaxe måste vi ha bones till, så vi måste vänster sida av världen. Fortsätta hugga. Vem är det jag betalar ens för att skaffa eller få nya öar? Talar till ingen liksom. Kanske börjar bli dags att köpa en till ugn. I guess. Furnace. Så den här kan ta och koka fisk så länge. För att slupa mat ju. Oh, nästa level. Good. Varför kan jag inte... Jag vill att lägga dit alla på en gång, så att jag tänker nog vänta till de där växer upp innan jag lägger dit. Eller nej, det är ingen idé, för att då kommer de här patcherna försvinna. Fan, jag skulle gått in i automatiseringsgrejen istället. Det känns som det hade gått snabbare då. Men ja, skitsamma. Det är väldigt kul att testa på någonting nytt. Jag tror inte det går allt för långsamt heller. Vi har fortfarande en point också att lägga ut. Men då har vi... Ja. Okej, då ska vi se. Vad ska vi ta för point? Nu ska vi börja gå åt det här hållet, tror jag. Storage. Unlocks vaults. Den är ganska viktig. Men vi har inte problem med den.
den som jag nästan sagt är bättre. Ja, jo, den är definitivt bättre att få 4 extra coins. Och sen efter det typ trade, markets, den är också helt viktig. Vad var det vi hade här? Ja, det var industry. Okay. Market är faktiskt väldigt viktigt också. Kommer jag växa upp? Blev det natt innan de där kunde växa upp? Ja, vi kan ändå producera. Då är det lugnt. Behöver lite guld. Gör en del. Ser det konstigt nu. Tackar. Vi borde kunna börja göra lite pengar nu. Vi tar göra lite pengar. Tror i början är det nog ganska bra att göra pengar. Eller ja, jag tror nästan i början är nästan det enda valet, antar jag. Om man inte har valt som producerar pengar. Det är ganska, alltså 12 spänn per guld blir det. Känns som det är en bugg med det här. Jag kan inte riktigt slå dem. Mer pengar. Nu kan vi nog köpa en till ton. Åt det. En kista. Den där vill vi inte mörda. Vi vill få den att lägga ägg. Wow. Nej, just det, nu börjar de jobbiga fienderna komma. Oh, det är bara de som låter sådär. Slå den här jävlarna. Vart är han? Den här bak. Konstigt att det lät, men inte att han är. Han finns inte. Så en jävla key alltså. Ja, inget. Okay. 4 stycken. Vi har inte råd med det. Vi har inte till och mycket järn ens. Oh. Oh, en till hörna. Ge oss lite guldägg, vet jag. Så finns det en hel som är gömt så här bakom. Så vilken jävel alltså. Så där. Där finns också en. Två till. Tre till. Oj, det var inte igång. Okay.
Nu har det gått 20 minuter igen. Jävlar vad den 20 minuterna är i snabbt. Känns inte som jag sa så jävla mycket. Men jag har inte så jävla mycket att prata om heller, så att det... Jag antar att det blir så. Det är därför jag inte riktigt spelar in de här delarna egentligen. Oh, nej, nej, du har inte min kyckling. Okej, okay. Det är lugnt, det är lugnt. Ja, okej. Okay. Tack så mycket för att ni har kollat. Så hörs vi i nästa avsnitt av Forager på Extrakanalen. Det vill säga, det är en prequel till avsnitten på Standardkanalen. Och levelar precis upp. Här ligger en bajskorv. Mitt inventory är fullt. Nu behöver jag såna grejer. Crap. Ja, i alla fall. Tack så mycket för att ni har kollat. Jag tar med henne upp om ni vill se mer. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då.